Andas djupt. Ta några riktigt djupa andetag och känn hur du slappnar av i hela kroppen. Känn hur ett lugn sprider sig i kroppen. Andningen blir mer och mer avslappnad. Andas in. Och andas ut. Kroppen slappnar nu av och känner sig rofylld. Fortsätt fokusera på din andning. Följ din rytm och låt den vara vilsam och lugnande. Föreställ dig hur ett vitt ljus sprider sig längs till ryggrad, från svanskotan, upp genom ländryggen. Kota för kota fylls av ljus. Det går upp genom bröstryggen, halsryggen. För varje inandning andas du in mer och mer av det vita ljuset som sprider sig längs din ryggrad. Varje kota i hela ryggraden är nu fylld av ett varmt vitt ljus. Pelaren av ljus som finns i din kropp nu är starkt läkande. Ta in det ljuset. Låt det vibrera starkt. Känn vilken kraft det vita ljuset ger. Låt det nu expandera och fyll hela din kropp av ljus. Föreställ dig hur det sprider sig ut från ryggraden till höfterna, benen och fötterna. Ljuset går ut från ryggen, runt magen, runt din bröstkorg, ut genom armarna och till händerna. Se hur ljuset sprider sig upp över ansikte, öronen. Hela huvudet är nu fyllt av det härliga ljuset. Varenda led, muskel, blodådra, av varenda cell fylls upp av detta starkt, läkande ljus. Andas in i detta en stund och känn hur ljuset vibrerar för att kunna rensa bort allt som din kropp inte vill ha och hur det fyller på ny energi som hjälper din kropp till läkning.